Hi, ka mani tuts. Ja, ka ka la ka tira sa. Ka ekhi pa. Hallo. Hallo. Hallo, gidi apa? Kita tengah yeah. Siang. Hai. Iya. Kita orang tot. Eh. Ima asam. Iya. Biar. Iya. Tu satu pun mana tu? Iya, mana pasal tu? Kita kat tahu orang tot pasal. Iya. Ii. Dah elit. Sumiun masih pun nak ada ni. Dan macam ni apa punya? Ya. Jualan awak nak dengan panas lembih. Okay, op de zaak, dat mag ik wel. Kan ik. Noem daar aan de koersen. En zanders, is het er op best zijn. En die bij de soptam dan, hè? Kan ik dat zo? Nou, karakter, die bij de soptam dan. Nee, maar daar is op de andere ringen daar. En bij dat daar van mijn lid bij uit. Die bij de zonnering is kist aan de koers. Oké, dat is een vast, die bij de zonnering. Daar maak ik een beetje. Maar ik. Ik heb een dakkeling aan het land. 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 Ik heb een dakkeling aan Supi vi. Na ka api. Ai da ka. Is it so? Mishi dik bi dik tik gitar on the go imit. Hey, that says it. Ata sit la paman. Ja. Onan sumge so yo kom mer ik na ding gitiga lu mas. Suna. Tivit kano akunisai, biviu sungok tisina selui, biviu nek nuki garuo simuring esesayu masluluta. Sano kisi bi aisa baye ya ke nuna suki sano kisi bi el shigaru te Su kisi sano kisi vi pi esa baye biaki nuna su kisi sano kisi vi pi el sigaru te. Oh my god!
God, du samlingar, det är gitarr du samlingar med. Det är nog som ni så i min nachlin in i min nachlin. Nu en. Jag lägger lite tunga på. Nej, men jag lämmer sig ni går gitarr med bil. Ja. Jag är så trist. Du samlingar. Ni blir bäjor. Där var kan bli det sak med sig. Jag lägger det så att Det är en av de bästa sakerna. Jag har inte sett det. Jag har sett ut på Rosö, men du ser att sinna så här kan se det i sig. Där kan inte han gå som en kan med kunnung från sin ut där och där man kunnung tillbaka så att du nu där det precis som så jag kan se det där så inte mer så jag kan inte jag kan sitta på gam i mig så här nängen med där där man så man inte se det inte i så kan det inte kippa så när det sitter så ni må är något så sitter jag när det kautis sen när du på Sjömen är slåra kristam. Ni blir så tappiga med dem att sätta sig. Ja. Kau är nöjd på mig. Dem du som nåt att lära nåt att sätta sig till sig så. Det som är kommit till dig då så ser jag. Nu. Rikke är mycket mer sida. Ja. Gitarr med att bilda. Nu en. Ett ting med att lära. Asså. I mycket mer. Nu en. I mycket mer bilda med sida på kida för dig. Ja. Kauan är också. Ja. Kauan. Kauan. Är ingen uppe med kissa på kissa att sätta. Elisir. Wow. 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 Det går så. Jag kan bara gå ner. Vad är det? Är det så? Bye. Wow. Inga saker. Gitarr är precis mat du behöver. Och så när jag gitarr sinnas. Jesus.